Vi har tidigare tittat på ett parti mellan Fischer Mecking som belyste Larsens öppning B3. Men i det partiet så spelade Mecking en uppställning med D5. Den här gången tänkte jag att vi skulle titta på det mer kritiska draget E5. Till min hjälp har jag den här boken som jag också kan rekommendera om du vill spela Larsens öppning. Den är skriven av Ilja Odeski. Och det är en ganska ny bok. Och han har också ett originellt tillvägagångssätt. Han har originella rubriker på de olika kapitlen. Och en subjektiv inställning till hur Larsens öppning ska spelas. Så den här rekommenderar jag absolut. Det finns inte så många böcker som handlar om Larsens öppning. Själv har jag den här boken utav Bill Wall. Och den är faktiskt i salu för 50 kronor. Så om någon vill köpa den här så är det vad ni meddelar mig. Den nästa boken är dock den här. Och jag kommer att basera en del av varianterna på hans bok, men jag kommer också att komplettera med egna iakttagelser som jag har gjort och egna erfarenheter. Anledningen till att E5 troligtvis är svarts bästa drag, det är för att svart försöker begränsa löparen på B2. Han har ju redan förhindrat att den har tryck på kungsflygeln. Det finns olika metoder nu hur vi ska hantera den här situationen. Antingen en spelplan där han försöker sätta tryck på bonden E5. Eller också en annan spelplan där man helt enkelt ignorerar bonden på E5 och spelar som i engelsk, nämligen med C4. Det jag kommer fram till enligt mina egna undersökningar, det är att man troligtvis ska spela C4 i den här ställningen. Och det här kan man kalla för Petrosians metod. Vi kommer strax att prata lite mer om det här. Först vill jag visa varför jag inte rekommenderar E3. Det här är ju den skarpa varianten. Och D5 är det skarpaste svaret. Och nu sätter vi ett omgående tryck på E5. Läppar i D6. Om vi ska vara konsekvent nu, då ska han ju spela F4. Det finns dock en annan spelplan där man spelar C4 i det här läget. Den här varianten har jag inte undersökt så mycket. Men som jag ser det, det här är ju det logiska valet. Och det finns intressanta varianter för vit, tycker jag. Om svart gör dam E7. Eller spelar dam H4 schack först. Och efter G3 spelar den dam E7. Men det draget som jag tycker är det kritiska, det är faktiskt F6. I boken utav Ilja Odeski så rekommenderar han att man ska spela springare F3 i det här läget. Men han har själv experimenterat med springare H3 som han sätter tvivelaktigt på. Men han spelade det i så många partier och han fick så stora framgångar med det. Så han fortsätter med draget. Men det är alltså ett tveksamt drag. Han rekommenderar springare efter, men han anger inga varianter förutom om svart spelar E4 så går hit till D4 med springaren. Det kritiska börjar dock vara att slå på F4. Och då måste vi gå hit. Och det etablerar ett dubbelhot. Först och främst hotar vi ett springare med C6. Men också dam H5 schack. För att ta bonden på D5. Om svart går hit. Så känner jag att jag inte är så förtjust i den här ställningen. Ni får själva bilda er egen uppfattning. Ställningen är väl kanske oklar i det här läget.
Förutom alternativet springer H3, springer eftersom och det ska nämner, kan man ju fråga sig om inte vi kan vinna en bonde här. Om vi slår på E5 och sedan slår på C6, finns det en liten finess. Man kan spela löpare så E5. Om svart nu slår löparen, då har vi schacken på H5 med sin dam och vinner bonde. Problemet med den här varianten är att svart vinner genom att spela dam H4 schack. Vit måste spela G3 och då kommer dam E4. Och det här är faktiskt en vinstställning för vit, eller för svart. Om vi spelar löpare så G7 så kommer dam gå med H1. Så det är en fälla för svart. Av det här framgår att det här är faktiskt en variant ni kan spela som svart om ni råkar ut för B3. F6 är det laget jag rekommenderar. Om man tittar i encyklopedin så har Larsen angett en variant. Det är att spela dam H5 schack. Och sedan ställa damen på H4. Varianten går så här. Den här springaren, ja, den står ju slag på E5, men om svart spelar F gånger E5 så öppnas F-linjen och vi finner tillbaka sitt material. Både löpan på D6 är hotad och även det här draget är ett hot eftersom tornet hänger på H8. Det enklaste med svart är att helt enkelt ignorera springaren och spela kung G7. Det här ska vara Larsens förstärkning till ett parti i informator 27. Och nu menar Larsen att ställningen är oklar. När jag kollar med Schröder 8, då föreslår Schröder 8 H5. Och spelar G6 och menar på att svart har inställning. Detta kan mycket väl stämma. Att svart har en positionell inställning. Jag tycker inte om visk pjäser. Visst är löparen stark här, men den här står konstigt. Och det känns som att svart har en väldigt säker ställning här. Så det här är anledningen till att jag inte rekommenderar att ni spelar E3. Men däremot så har ni en variant att spela som svart. Om ni vill spela den här varianten som svart så rekommenderar jag att ni tittar på de här varianterna som jag har gått igenom. Och ni kan även kolla med era egna datorer och på det sättet göra djupare analyser. Nu ska vi titta på Petrosians metod. Och det är att spela som är engelsk, att kontrollera rutan D5. Nu ska det tilläggas att Petrosian har aldrig spelat B3 i ett långparti. Men däremot har han uppnått den här ställningen efter dragomkastning. Han spelade ju ofta engelsk som vit. Det partiet som jag tänkte vi skulle titta på är Petrosian Balashov. Moskva 1978. Han har spelat en sån här uppställning i 3 partier. Svart spelade principiellt riktiga. Svart spelade som om att han hade vit. Och det här är ett viktigt drag att göra, för annars kan springaren gå till B4 och hota
gå in på D3. I det här läget så har svart ett val var han ska ställa sin löpare, antingen på D6 eller på E7. Men det anses aktivare att ställa den på D6. Då garderar den också den viktiga punkten E5. Dam C2 är ett viktigt drag att göra, för att om vit går med sin springare till F3 för tidigt, då kan E5, E4 komma. Och nu kan vi ställa springaren på F3 utan att besväras av E4. Här kommer ett intressant läge. Och om ni vill så får ni gärna trycka på pausknappen i det här läget och fundera vad ni skulle göra. Vi måste ju naturligtvis gardera E4 på något sätt. Och tänkbara kandidatdrag skulle kunna vara springare C3, löpare D3 eller det naturliga D3. D3 är väl det normala draget skulle man kunna säga. Men även springare C3 ser fullt spelbart ut. Därför att om svart slår springaren på C3 så kan vi ta med damen. Och därmed hindra E4 eftersom det blir matt på G7. Petrosyan gjorde ett väldigt smart drag här, och det här är en idé som är väl värd att lägga på minnet. Han gjorde löpare D3. Och nu har ju vi de så kallade Horvitz Bishops, som Nimzowitz kallade dem. De så kallade skräcklöparna när de arbetar på intilliggande diagonaler. Det hotar dessutom med förbifarten bonden på H7. Och om svart spelar F5, då försvagas ju den här diagonalen. Och det kan ju lite direkt utnyttja med löpare C4. Wallarsson spelade kung H8. Och nu är det viktigt att vit inte slår bonden på H7. För då blir löparen instängd efter G6. Vit kan få tre vänner för pjäs, men det brukar inte räcka i den här typen av ställning eftersom svart har ett kraftigt utvecklingsförsprång. Dessutom brukar man säga att tre vänner för pjäs är inte kompensation i öppning eller vitspel. Däremot så kan tre bönder ofta vara kompensation för en lätt pjäs i den sista fasen av partiet. Petrosyan gjorde ett mycket bättre drag, och här tycker jag verkligen ni ska trycka på stoppknappen och fundera, vad är ditt bästa drag? Löparen på D3 har ju inte bara till syfte att stå på diagonalen B1-H7. Petrosyan var en väldigt djup spelare. Han ställde löparen i centrum där han även får tryck på den så kallade långa diagonalen. Det hotar springaren. Och om svart till exempel garderar springaren med löpare E6, då kan vit göra springare C3 och förstärka trycket. Wallarsson spelade istället springare D6. Han har ingenting emot att vit slår på C6. Men Petrosyan vill gärna slå på C6. Han tycker om att spela mot strukturella svagheter i ställningen. Som ni ser här så får svart en dålig bondeställning. Han har i nuläget tre bondeöar mot vits två. Och det är en dubbelbonde som är ganska svag. Men vi bör inte ta den här bonden i det här läget. Och det var väl också så här som Wallarsson hade tänkt ut det. För då kan svart ställa löparen på A6 och kontrollera hela den här diagonalen ända ner till F1. Vilket innebär att vit inte kan rotera kort. Man ska alltid se upp för ett drag som löpare A6 som förhindrar kort rockad. Hade vit redan gjort kort rockad, då hade han ju bara kunnat flytta tornet. Men i en sån här ställe så blir det problem med viss kungsflygutveckling. Så det här måste man alltid se upp för.
Petrosian är en så pass erfaren spelare så han inser naturligtvis att det inte går att slå på C6. Han spelar istället D3. Och det har ju det dubbla syftet att hindra E5, E4. Som för övrigt också var en idé istället för löpare A6 i den förra varianten. Och här hotar vi också att ta bonden på C6. Löpare A6 i ett sånt läge skulle ju bara kunna besvaras med dam C2. Ballarsson garderade bonden på C6. Och då kan springa B, D2. Nu har vi snart fullbordat sin utveckling. Svart har visserligen löparparet, men än så länge så är ställningen halvsluten då, eller halvöppen. Så ett sånt här drag ligger i svarts spelplan. Svart vill ju öppna för sitt löparpar, så han vill ju gärna spränga med E5, E4 i något läge. Därför valde Petrosian att spela E4 nu. Och det blockerar också bonden på E5 och gör det till en liten svaghet. Det normala är att svart öppnar spelet i en sån här ställning, och det gjorde han också. Det öppnar ju för löpen på D7, det öppnar även för tornet som får en halvöppen F-linje. Och det försöker Ballarsson utnyttja omgående. Här har vi ett läge där ni bör trycka på pausknappen. Fundera nu, vad är vits bästa fortsättning? Den här idén är också viktig att lägga på minnet. Det finns en regel som säger att man ska inte göra kort rokad, ja, eller lång rokad också för den delen, om det finns ett bättre drag. För rokaden i sig är ju ofta ett passivt drag. Men här finns ett aktivare drag, nämligen dam C3. Det hotar ju direkt att slå bonden på E5. Så nu måste svart gardera den med sitt torn. Och tornet vill ju hellre stå på F8 och dubblera på F-linjen. Så här står tornet mer passivt. Nu kan vi däremot blockera, för det finns inget aktivare drag. Vi måste ju trots allt fullborda sin utveckling. Svart försöker ju fortfarande öppna spelet för sitt, ja, för sin löpare på D7 nu framförallt, för att den här löpen har ju blivit enligt rysk terminologi som en bonde. Den kan inte ens flytta i det här läget. Och nu gör Petrosian ett drag som Odessi kallar för hans visitkort. Det är ett kännetecken för Petrosians spelstil. Han spelade kung H1, och det här draget kan vara lite svårt att förstå. Men ni kommer strax att förstå idén om vi fortsätter några drag till. Ballarsson spelade löpare C6. Torn A1. Och så springer D7. Även här skulle ni kunna trycka på pausknappen och fundera, vad är det Petrosian planerar egentligen? Petrosian spelade springare i D1. Och det är just den här stämningen som Odessi kallar för Petrosians kännetecken eller visitkort. Just den här manövern att ställa springaren bredvid kungen, att på det här sättet säkra sin kungställning, att förbereda springarmanövreringar, att backa bakåt i ställningen, det är karaktäristiskt för Petrosians manövreringsstil. Och det är det jag tycker om med den här boken, att han anknyter väldigt mycket till, ja, personlig spelstil och även till schackhistoria. Nu tycker Odessi att Petrosians bästa dag hade varit att spela springaren till F8 för att försöka manövrera till utposten. Istället spelade Ballarsson det naturliga draget, springaren F6, som sätter tryck mot centrum, och vi garderar med F3. Det är också en del i Petrosians plan med förmågan att springa G1 och säkra
sitt bondecentrum. Men nu gör Balashov ett feldrag, springer i H5. Hur kan vit utnyttja det här feldraget? Nu ska han absolut trycka på pausknappen. Efter nästa drag gav Balashov upp, för Petrosyan spelade G4. Detta drag hade Balashov uppenbarligen glömt bort. Det är ju inte så jättevanligt att man flyttar sin bonde till G4 när kungen står på samma diagonal som löparen. Man kan glömma sådana drag. Dessutom kan inte spelen gå till F6, för då kan vi fånga tornet och vinna därmed den kvaliteten, samtidigt som svart centrum raseras. Så det här var uppgivet. Och det som går in på att inte bara Petrosyan var en väldigt konstnärlig och djup spelare, utan han drar paralleller till berömda pianister och kompositörer. Han drar paralleller till musiken och menar på att titta på Petrosyans parti, det är som att lyssna på en komposition på hög nivå. Han nämner också att den här idén, kung H1 springer G1, att han har påverkats mycket av schackhistorien. Och då nämner han ett parti mellan Lasker Stiles Hastings 1895. Vi ska se lite på det partiet, för det är alltid bra att se vilka partier de här stora mästarna har påverkats av. Och det hör lite grann till allmänbildningen att känna till vissa partier. Lasker spelade E4. Spansk parti. Och det här partiet spelades 1895, så det var välkänt att Morfys drag A6 var det bästa draget. Det här kallas för den fördröjda Stiles-varianten. Det här draget är typiskt för Stiles. Han vill gärna manövrera springen till G6, där den garderar punkten E5. Stiles teori, och den är ju korrekt, är att om svart kan behålla punkten E5 så kan han aldrig förlora partiet. Lasker sätter tryck då mot E5 och svart garderar. Och här kommer den berömda Stiles-manövern som Lasker naturligtvis har lärt sig. Och nu spelade Stiles dam E8. Och där hotar en liten finess. Kan ni se vad svart hotar? Om svart vore vid draget här, då skulle han ha spelat springargång till E4. Det hotar ju löpan på A4. Och om vi slår löpan på D7, då har svart ett mellandrag. Springargång F3, schack. Och då vinner svart en bonde. Så sådana här idéer måste man alltid vara på alerten för. Därför backade Lasker med löparen till C2. Och nu gjorde Steinitz kung H8. Ni kommer ihåg att Petrosyan gjorde kung H1. Just det här är helt lite svårt att förstå varför han gör det. Därför att hur ska han springa och hamna på G8? Springa G3. Löpare G4. Och nu börjar vi lite tryck på D4. Därför spelade Lasker D5. Och då backar springaren till B8. Hotar löparen. Och löparen backar till C8. Och det kan man faktiskt förstå, för det hade inte varit så frestande att slå på F3 i den ställningen. Det blir väldigt svagt på de ljusa fälten. Och så kom springaren F5.
Det är den klassiska utposten för springaren i spansk. Och här är också ganska logiska svartbalkar. Så G4. Svart vill förstås gärna byta bort den här springaren. Men när man har terrängfel, då ska man försöka undvika avbyten. Så det här är logiskt. Och nu kom då det här draget springaren G8. Det här skulle alltså vara ett parti som Petersen har påverkats av. Som ni märker så står alla svarts pjäser på sista raden. Och det kallas för Steinitz uppställning. Nu förlorade Steinitz det här partiet och det är ingen uppställning jag rekommenderar, men den är bra att känna till och det hör till allmänbildningen också veta vad den heter. Jag har själv spelat en Steinitz uppställning en gång i tiden i Karo Kamp som svart, alltså alla mina pjäser stod på sista raden. Jag stod på förlust men jag hade tur och vann partiet. Det är alltså ingenting jag rekommenderar, bara en idé att lägga på minnet. Och faktum är att det här nämnet då, det är skrivs i en bok, men en annan spelare som också var fascinerad av den här idén var Chigorin. Ni vet Chigorin-varianten i spansk parti med springare A5. Där införde, alltså springare A5 med nionde draget, där införde Chigorin en variant med kung H8, springare G8 i ett parti. Och det är en idé jag själv har använt mig av i ett parti. Gick inte så bra i det partiet, men det var inte på grund av den idén. Sedan har Petrosyan spelat så här, ja, och det skulle nämna ett parti från 1961 mellan Averbach, Petrosyan, Moskva 1961. Ni som har databas, ni kan titta på det partiet. Där spelar Petrosyan kungsindiskt och inför den här idén med kung H8 och springer G8. Och det är en ganska vanlig idé i våra dagar, att man spelar just kung H8 och springare G8. Vi kan också se exemplet Petrosyan Spassky, Moskva 1966. Och där tycker då Odesky i sin bok Play 1b3 att Petrosyan går lite för långt i sin manövrering med kung H1 springare G1, för han gör det helt i onödan som någon slags superprofylax för att hindra ett angrepp som man inte har sett skymten av. Och även ett parti mellan Porters, Petrosyan, Palma de Mallorca 1972, så spelade Petrosyan den här idén med kung H8, springare G8. Så jag hoppas att ni har fått inspiration både att spela B3, att titta på Petrosyan, att vara öppen för defensiva idéer. Och då kan jag verkligen rekommendera de här andra partierna som jag nämnt nu utav Petrosyan.